När man ska göra sådana här emotionella scener, mm. eller liksom när man ska få utbrott. Jag vet att vissa säger att de tycker att det också är kul att, få, att kunna få liksom skrika ja. på någon. Ja, det är det ju. Alltså, alltså, det är ju skitroligt när mm. man spelar scener som liksom, ja, med mycket känslor. Så här. Mm. Det är ja. det. Sen behöver inte alla sådana scener innehålla hustrumisshandling och, och pedofilism. Liksom. Uh. <laughs> <laughs> <Plus>. <laughs> men innan du ska göra det, liksom, står du och hoppar och försöker få igång liksom adrenalin jo, eller var... men det Jo, man, man står väl och gasar igång så lite, det beror ju också på vart scenen börjar. Liksom. Mm. Om scenen börjar med att man kommer där, liksom, mm. då behöver man ju bygga upp det innan. Eh, men eh, om det är en scen som börjar med att vi sitter så här och sen helt plötsligt mitt i scenen så tar glaset och kastar på dig och säger din jävla... Och Då får, måste jag ju börja scenen där jag är liksom. mm. Så att, eh, ja... Mm.